Ja, jag hade tänkt att vi skulle leka lite grann. Jag har tagit med mig en dansvisa från Skåne som Felix Körling har skrivit. Det handlar om den vackra flickan Lisa. Hon har många beundrare som anhåller om hennes hand, men hon avspisar alla, för hon har en dröm, och det är att få gifta sig med en prins. Vi får väl se hur slutet blir i den här sången. För att jag ska kunna börja med den här så behöver jag ha assistans av en friare. Och han ska vara en ståtlig riddare, var vi nu ska få honom ifrån. Jarl Kulle i all ära, ja det må jag säga. Det må jag säga, då kan vi sätta igång. Riddare, kom i gröna hagen. Fick den vackra Lisa se, stannade betagen. Jungfru fager, jungfru skär, binde blomster kransar. Du ska bli min hjärtan kär, om du med mig dansar. Lisa, bråttom, för nu kommer det tre friare. Och därför behöver jag tre pojkar. En fogde, köpman och en skräddare. Nej men, kommer du nu igen? Ja, köpman, ju... köpman tänkte jag. Ja men du har ju fått korgen redan. Ja, jag tar en till. Ja. Det är mera jämvikt förstås. Ja. Ja, men var är de andra pojkarna? Ja, det ska jag ordna. Det ska jag ordna. Här finns så resurser. Bra, ja, det så bra, så bra. Här kommer manna, skånska manna, du ser i väl. Feda och granna, och riga med liv och själ. Ja, Skåne är ett härligt land, härligt land, härligt land. Och skåningarna, folk som kan, sjumpa och rulla dig. Hej! Jag är språklös. Ja. Köpen fogde skräddare, kom i gröna hagen. Fick den vackra Lisa se, stannade betagen. Jungfru, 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 jungfru. Binde blomster kransar, du ska bli min hjärtans kär, om du med oss dansar. Nej, med er jag dansar ej, ner er mig kan fara. Den som dansar får mitt död, tills din prins ska vara. Du får gärna fara. Kom och dansa nu med mig, du min prins ska vara. Nej, oh, nej.
jag dansar ej med dig. Du får gärna ett fara. Var andra. Ja, så gick det med lilla Lisa när hon inte fick sin prins. Men hon har ett minne att leva på som hon är unik om i hela världen. Och det är att hon har varit föremål för frierier för tre pojkar. De mest underbara i hela världen. Max von Sydow, Jarl Malmsjö, Jarl Kulle. Ja, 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 ja.